Nu har vi precis driftat av en kant som såg ut, den såg lite harrig ut. Så vi tänkte att vi ska knåpa ihop varsin liten spinnare och se om vi kan dra någon harr. Du behöver egentligen inte så mycket prylar för att bygga en spinnare. Det vi kommer att använda oss av idag, det är ett stycke spinnarkropp, en spinnarbygel, liten bygel som du fäster spinnarbladet i. Idag kör vi ett litet koloradoblad som trycker ganska mycket vatten så de verkligen ser att vi kommer. Och vi behöver en liten krok. Här har vi en som vi har förbundit med lite hår så att det pulsar lite i vattnet. Och sen behöver vi något för att hålla ihop allting. Och då använder vi oss idag av en ganska tunn stålvajer. 0,8 tror jag att det är, eller 0,5 tror jag. Just det, vi vill ha lite pärlor också. Små pärlor, såna här. Ska vi visa hur de ser ut. Det är mest för att kunna öka upp avståndet lite. Så vi inte får en jätte kort spinnare. Så använder vi oss av två stycken såna här. Små mässingspärlor idag. I verktygsväg så klarar vi oss också på ganska få saker. Idag har vi en rundtång så att vi ska kunna få en schysst ögla på både i öppningen och i slutet på spinnan. Och sen så har vi även en liten smidig tång med en avbitare som absolut klarar att klippa en lite tunnare vajer som vi använder oss av idag. Så vi börjar med och ta vajern. Och så får vi då lämna en liten stump ovanför så att vi har någonting att linda med. Sen så går vi egentligen bara ett varv runt så här. Det blir lagom idag tror jag. Så håller vi kvar den. Och sen så tar jag bara vajern med tummen här. Och så vrider jag den runt sin egen kropp. Jag tror att en 2-3 varv räcker ganska väl idag. Så. Då kommer den se ut så där. Den här lilla rackan vill vi korta ner lite grann. Och om ni sitter ute och gör det här så se till att ni har koll på vart prylarna flyger iväg om de nu gör det. Så. Den sparar vi. Där i. Då har vi gjort den första böjen. Så jag tycker idag att vi satsar på att köra en liten pärla där. Bara lägger jag på den på vajern så här och låter den glida ner. Där har vi den. Sen tar vi vårt blad som har ett hål där. Så trär vi in våran bygel i hålet. Så att vi har den så där. Sen så vill vi ha där uppåt så vi för igenom vajern i bygeln. Så, och så får den också rinna ner här. Så där. Så. Sen är det dags att få lite vikt på den här spinnan så att vi orkar eller så att vi klarar av att kasta iväg den. Så då tar vi spinnarkroppen. Här kan du egentligen välja fritt men jag vill ha den smala änden uppåt. Så. Nu börjar det faktiskt likna något här. Det gäller när man väl knyter ihop spinnan på slutet, när man twistar vajern den sista gången, att man inte bygger spinnan för hårt. För låser du bygeln mellan kroppen och pärlan så får den väldigt svårt att rotera. Så lämna gärna så att den har lite spelrum istället. Jag ska visa på slutet här. Sen lägger vi en liten pärla till här. Så där tror jag att vi är ganska nöjda med våran spinnare. Vi kommer sätta på en krok sen också. Men då gör vi egentligen en likadan twist som vi gjorde när vi började bygga spinnarna. Så då vill jag ju lämna tillräckligt mycket här för att kunna både twista ner vajern och att spinnan ska ha lite spelrum. Jag tror att vi kan gå där ungefär. Så tar vi ett varv här. Så. Där har vi den. Och sen twistar vi den. Det blir väldigt snyggt om man lägger täta varv, men det är absolut inte nödvändigt. Så här kan du twista tills du har det utrymmet som du vill ha kvar. Där blir lagom. Då har du lite spelrum här uppe. Så att det är en liten glipa att jobba på.
då klarar den av att spinna. Då behöver vi egentligen bara klippa av den här lilla rackan. Så. Där har vi den. Nu är det bara en liten fjädring längst ner. På med kroken. Sen är det bara ut och dra den. Här fram.